tror att vi fick en kick av att Nillen slutade och Jonsson tog över. Jag sjunger ju på ett annat sätt än Nillen och så. Nu plötsligt så stämde det till 100%. Vi hade hittat vårt sätt att uttrycka oss. Vi hade börjat förstå mer exakt hur vi ville låta. Och det var väl att vi ville gå till ett mer. Det som startade hela grejen med att vi blev så stora som vi blev, det var ju vår andra singel, Raped Ass. Vi ville ju spela in en ny EP. Och en polare till mig på jobbet hade en studio som vi tänkte testa. Den heter Hundshuset. Så vi åkte dit. Vi hade inte hört någonting därifrån. När vi väl kom dit då förstod vi att det var verkligen ett ombyggt hundshus. Så jag har ju aldrig varit i någon så liten studio någon gång i alla fall. Men de var jävligt bra att ha att göra med, för att det är ni som ska spela in, det är ni som vet hur ni ska låta. Så säg bara hur ni vill att det ska låta, så ja, försöker vi göra vårat då. Och det blir ju bra. Jag tror att folk fastnar för skivan för att det är den första skivan som går all in. Både ljud och text, och den är lite speciell. Vi bröt mot alla punkens regler som fanns på den tiden. Jocke skrev ju de flesta av riffarna, de flesta låtar. Han hade de galnaste idéerna. Ju mer han blev säkrare på gitarr då lyckades han nog skapa något som var rätt eget. Han blandade många olika musiksorter. Han lyssnade väldigt mycket på Alice Cooper och försökte få in den musiken i våran musik. Vilket gjorde att det blev ganska intressant. Sen sitter man och undrar varför det har blivit sån hysteri nu. Att vi är så pass välkända över hela världen, det förstod inte jag. För det är ju en helt annan generation som har upptäckt oss. 10 år efter vi la ner bandet så har jag mer förfrågningar om spelningar än vad jag hade när vi höll på. Jag har ingen aning hur det kan ha blivit så.